Nu står vi här i en väldigt blå monter hos kinesiska ZTE som efter ett riktigt tufft, tungt 2018 verkar vara på G igen. Och då snackar vi framförallt om 5G-racet som de i allra högsta grad är delaktiga i. ZTE-mobiler har ju sålts till och från i Sverige under de senaste åren. Och här på MWC så har de lanserat det nya flaggskeppet Axon 10. Det är en av de första 5G-mobilerna som verkligen känns klar. En premiumprodukt i allra högsta grad, läcker design, påkostade materialval och så vidare och så vidare. Med klassiska flaggskeppsspecifikationer. Men det som då är nytt för i år är att de har Qualcomms nya X50 5G-kompatibla chip inbyggt. Så det här är en telefon som när operatörerna väl är med på banan så kommer du kunna använda den här för 5G, surf, spel och så vidare. Och 5G ställer ju, förutom att det är en jätteny häftig teknik, så ställer också nya krav på hårdvara. Alltså hur tillverkarna måste tänka när de tar fram de här telefonerna. Vi tänker bland annat på att det ska vara väldigt batterikrävande, men också att det kan bli ett problem med värmehanteringen. Att det här X50-chippet alstrar väldigt mycket värme. ZTE har jobbat med någon form av vattenkylning som alltså leder bort värme aktivt från det här 5G-chippet för att telefonen inte ska bli överhettad. Och när det kommer till batteri, ja, då har vi alltså en riktigt maffig rackare på hela 4000 mAh som sitter i den här telefonen. Men det märks knappt för den är fortfarande väldigt tunn. Häftigt att se att de har lyckats lösa den biten, men exakt hur batteritiden blir det kan vi inte riktigt svara på heller här. ZTE Axon 10 ska bland annat lanseras i Finland senare i år, liksom en kommande telefon från OnePlus. Där är operatören Elisa som står för båda de lanseringarna. Men hur det ser ut i Sverige med den här telefonen, det vet vi faktiskt inte ännu. Men ni kan lita på att vi kommer hålla er uppdaterade, för Axon 10, det är en läcker lur. Det kan i allra högsta grad ses som ett relevant val när du ska köpa ett nytt flaggskepp 2019, men hur, när, om och varför den kommer till Sverige, det har vi helt enkelt inget svar på idag.